Nu ska vi börja studera texten Peter längtar hem från språkvägen B. Texten kan du läsa i boken på sidan 37. Men först tittar vi på ordlistan. På språkvägen. Språkvägen.se. Här kan du välja tema familj. Peter längtar hem. Du kan lyssna på texten, spela upp, lyssna på texten. Och du kan också lyssna på alla ord från ordlistan. Du klickar på ordet, lyssnar och säger efter. Bor. Bor. Peter bor i Göteborg. Han bor. Var bor du? Jag bor i Märsta. Var bor du? Han bor i Göteborg. Göteborg, en stad i Sverige. En stor stad i Sverige. Han studerar. Familj. En familj. Hans familj bor i Umeå. Det är också en stad i Sverige. Umeå. Mamma. Pappa. Mamma och pappa är föräldrar. De ringer. Till Peter. Mamma ringer. Pappa ringer också. De ringer till Peter. De säger: snälla, snälla, snälla Peter, kom hem till jul. Hem, kom hem. Hem? Till exempel, jag går hem. Jag ska hem. Han går hem efter skolan. Gå hem. Kom hem, säger de till Peter. Kom hem till jul. Julafton 24 december. Jul. I december. Många är lediga. Många har lov eller semester. Då kan man åka hem. Mamma och pappa säger: Peter, snälla Peter, kom hem till jul. Men Göteborg, Umeå, det är ganska långt. Man kan flyga. Flygbiljett. En flygbiljett kostar mycket pengar. En flygbiljett är dyr. Kostar mycket pengar. Motsatsen till dyr är billig. Kostar mycket pengar. Billig. Kostar lite pengar. Flygbiljett. Är dyr, kostar mycket pengar. Peter har inte råd. Har pengar. Peter har inte råd att köpa flygbiljett från Göteborg till Umeå, för att den kostar mycket pengar. En flygbiljett är dyr, kostar mycket pengar.
Peter måste betala. Han betalar hyran. Hyra. För lägenheten. Hyra. Han måste betala hyra varje månad. Varje månad. Varje månad. Han betalar. Han betalar också mat varje månad. Allt kostar mycket pengar. Och Peter har inte råd att köpa en flygbiljett. Peter har en syster. En syster. Hon ringer också. Hon säger: mamma är ledsen. Mamma är ledsen. Ledsen. Ledsen och motsatsen. Glad. Glad. Ledsen. Vi skriver ledsen, men vi säger ledsen. Ledsen. Stannar. Peter stannar i Göteborg. Han reser inte hem. Reser, åker. Reser. Han reser inte hem. Han stannar i Göteborg. Längtar efter. Längtar efter. Saknar. Längtar efter. Peter längtar efter sin familj. Och familjen längtar efter honom. Längta efter. Längta efter någon. Jag längtar efter min mamma. Jag längtar efter någon. Istället. Istället. Han ville resa till Umeå i december. Men han reser till Umeå i sommar. Istället. Istället. Nu har vi tittat på alla nya ord på hela ordlistan. Prova läsa texten nu. Lycka till!